Sedan starten för 12 år sedan har Mackmyra whisky blivit ett begrepp. Den första svensktillverkade maltwhiskyn har engagerat många långt utanför den krets som grundade bolaget och startade tillverkningen 1999. Verksamheten har växt snabbt och när det nya destilleriet i Gävle nu snart invigs bjuder Mackmyra in till nyemission. Det riktar sig till befintliga ägare naturligtvis. Det riktar sig till nya också som vi släpper in. 1000 nya långsiktiga ägare kommer kunna bjuda in. Nyemissionen ska ge nästan 55 miljoner till utökad tillverkning, lansering av nya produkter och etablering på marknader utanför Norden. Whisky är en global dryck, verkligen global dryck. Och de allra flesta whiskyälskarna i världen har ännu inte fått chansen att prova svensk whisky. Många svenskar har gjort det, inte alla men många. Och allt det här handlar egentligen om att vi ska fortsätta satsa på Sverige och Norden, men dessutom att vi ska ta ett par välvalda kliv ut i den stora whiskyvärlden också. Framförallt så ska vi använda destilleriet och göra en ny fantastisk svensk whisky för framtiden. Och dessutom så använder vi en del till att expandera marknader och produkter och lansera på nya marknader. Och slutligen så har vi en liten del också där vi kompletterar i Whiskybyn för de närmast nästa stegen. Med nyemissionen tas ett stort steg till på den fascinerande Mackmyra-resan. Och filosofin om delaktighet är densamma som har präglat hela bolagets uppbyggnad. Många ser på Mackmyra förhoppningsvis med både hjärna och hjärta. Eller i omvänd ordning. Men det handlar om, vi har funnits i 12 år. Vi har haft externa delägare i 12 år. Det är 3000 idag redan. Och vi har många som vill komma in också. Men, och det är väldigt viktigt att man liksom bedömer att vi har koll på siffrorna och det affärsmässiga också. Men självklart så är vi extra intresserade av att man har ett genuint engagemang för våra produkter också. Och där är den perfekta mixen. Vi tappar ju inte Mackmyra bruk heller utan kommer kunna vara även på den platsen som är startstaden och traditionen och det här är nytänkandet så att säga. Så den kombinationen blir härlig där både de som varit med kommer tycka att det är en trevlig fortsättning på resan och nytillkomna tycker att ja, men det här har jag inte varit med på det här innan, det här vill jag fortsätta vara med på och hoppa på nu. Från den 7 till 21 november kan alltså gamla aktieägare och nya intressenter teckna sig för aktier. Det fullständiga prospektet hittar du på mackmyra.se.